Hej på er! Välkommen till geovloggen. Idag ska vi ta och gå runt den här sjön. Nu är det snö och is på den. Så vi tänker inte gå på den, vi ska gå runt den. Det är en vandringsled runt sjön med ungefär 14 cacher. Se hur många av dem vi lyckas ta. Så häng på runt sjön. 12 meter kvar. En adder. Vi behövde en adder då. Har du där borta? Nej. 17 meter in i skogen. Åtta. Där tror jag ser något. Nej. Vad ska du föreställa? Ja, sådär. Var den här fina gömman loggad? Undrar vad det föreställer. Vad kan det vara? Har ni någon teori vad det här kan vara? Ja. Lägger tillbaka här i lilla grottan. Det blir bra. Så. Då får vi till nästa. Det är kyligt idag. Och det som ser mössan är på huvudet. Se om den håller sig kvar där hela rundan. Sticker i nästa. Woho! Vi letar efter en hängande burk. Jag ser den. Och som vanligt är hon alltid före mig. Snyggt jobbat. Det var en mikro 2,5 med svårighet och terräng. Det är kallt idag. Vintern kom tillbaks. Jag har haft några dagar med soligt och fint väder och sen så kommer det här. Ja, ta ut riktning på nästa cache. 200 meter. En normal. Svårighet 2. Terräng 2,5. Vi traskar väl på längs med stigen. $80 meter kvar. Här går jag och letar efter cacher i skogens vackra terräng. Fint va? Nej. Frågan om jag skulle gå upp här istället. Nej, jag följer stigen. Det är den där stora stenen jag ska leta under tror jag. Hitta den! Nu var jag snabbare än dig. Jag har massa konstiga saker i. En gubbe. En penna. Och en konstig figur. Så där ska vi se. Behöver någon koppla in sin skärm här så finns det en adapter. Varför man nu skulle koppla in en skärm här vid en cache. Men det är väl för kanske man behöver lösa något nytt eller något. Så. Lite väl synlig kanske. Jag tycker vi gör med lite finare. Sådär, nu vart det en klassisk geogömma. En burk bakom några pinnar. Vantarna är med. Ja. Och mössan är på huvudet. Yes, då går vi. Och hur långt är det till nästa cache? Så det är frågan. 170 meter. Vi knallar på.
Hittar du cashen eller? Nej. Nix. Var är nollan då? Var har du mössan? Mössan? Vad fan, jag har tappat den nu igen. Den hänger där borta. Fastnade här i något. Den här mössan alltså, den får man gå och leta efter hela tiden. På med den nu så vi kan leta efter cashen. Har de ledtråd? Jag har 2 meter här. Nu är mössan på huvudet. Nu kommer vi hitta den. Men det verkar dock svår. Terrängen är bara 2,5 som alla andra. Det kan ju vara fel, det kan ju vara på den sidan. Men nollan, i och för sig, ja. Nollan är här, ja. Cashen! Var är du? Jag ser något blått i något träd. Kan det vara den? Jag undersöker. Det måste vara cashen. Det här är inte en naturlig grej i ett träd. Åh, nej! Oj, ja, den var ju lur. Ett blå bejson i ett grönt träd. Mm. Den där var klurig. Ett tips från mig kan vara att läsa loggar. Det brukar vi göra ganska ofta när vi inte hittar det vi ska. Där kan det ju stå liksom, ja, vad tidigare besökare haft för svårigheter. I den här till exempel så hittar vi en ledtråd om att från rätt håll så såg man den. Sen gäller det att komma från rätt håll också. Det är inte alltid man gör. Frågan är vad som är rätt håll. Vi stoppar tillbaka den in i trädet. Så. Ja, den där var lurig. Jag tror nästan att den här var lite svårare än de andra. Och den här hade ju samma svårighetsgrad som de tidigare. Jag skulle nästan vilja höja den en nivå. Men. Vi hittade den. Och det var ju tack vare att mössan var på huvudet. Och där var det rester från skogen. Men vi tar oss mot nästa cache. Jag tror vi har en 3 eller 4 cacher kvar på den här rundan. Hallå, vänta på mig! Jag vill också vara med och leta burk. Hon bara springer ifrån mig. I och för sig 100 meter kvar till nästa cache. Jag hinner nog. Nu hann de först i burken i alla fall. De hade ju dock 100 meters försprång. Ett blått fint Petter. Ja, men du loggar in oss där. Så går jag bittert vidare ut till vägen. Jag vill ju logga cashen först. Kärring. Hon är ju snabb den där rackaren. Alltså, det har ni ju sett på tidigare videos. Den är liksom som ett lejon och får upp ögonen på sitt byte. Hoppar iväg och bara... Vart ska vi? Vart ska dit? Vart ska vi? Vi ska här upp. Här går stigen. Mot sjön. — 150 meter kvar. Nu tog hon ledningen igen. Måste komma i fatna. Nu har jag fått ett litet försprång. Hon är några meter bakom mig. Och jag är först på plats här lite efter en normal. Oj, terräng 3. Terräng 3. Där.
Tror jag ser något. En typisk geogömma. Ja. Stora stenar att skjuta på. Och en lock. Så där var den loggad. Jag ser att det ligger en TB där också. Nej, det var ingen TB. Nej, det var ingen TB. Det var en nyckelring eller så. Men ingen TB. Nej, jag vill ha den där men. Ja. Då var det här rundans sista burk. Jag återställer den lite fint här. Jag lägger den stora stenen. Jag lägger på några stenar bredvid. Så. Tack så mycket för att ni tittade och följde med oss runt den här sjön. En ganska trevlig runda med enkla cacher. Med olika svårighetsgrad och storlekar. Några favoritpoäng kommer nog delas ut. Tack så mycket för att ni tittade och glöm inte att prenumerera. Klicka på den här spännande videon nere i hörnet här. Och släng in en tumme upp. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Hej då!